Det finns ju ingen bättre känsla än typ när man får PR-paket. Bara så från ingenstans. Och jag har ju fått PR från underbara Kuriosa som har släppt nytt. Och jag tänker att vi ska testa det här tillsammans. Klockan är 7 på morgonen om någon undrar. Ja, det är parfymen som jag har fått som heter Nude Vanille. Och jag älskar vanilj. Ja, jag tror det är värt. Luktar det gott? Ja. Ja, det luktar vanilj. Det luktar vanilj, men typ fräschare vanilj. Inte liksom så här varm vanilj. Jag har köpt den. Jag har fått den från Kuriosa. Det här är en bra vardagsparfym skulle jag säga. Även fast jag inte gillar fräscha dofter så kan jag faktiskt ha den här. Vi får se vad om mina kollegor säger någonting.